Om du fyller i att översätta från somaliska till engelska Are you Satan? Så får du svaret Are you selling? Men något som är ännu läskigare är att ändrar du bokstäverna lite kommer du få ett helt annat ord. Come and watch. Men vad betyder allt detta egentligen? Många tror att det inte betyder något, medan andra tror att det har en stor mening. Många misstänker att meningen med detta är att det är djävulen och att du ska komma och kolla och se om det är sant eller inte. Oavsett vad det betyder så är det ganska läskigt. How do I sell my soul to Satan? Enligt mig är det inget man ska göra överhuvudtaget. Men skriver man in det från somaliska till engelska, ja, det händer inget speciellt. Men vad händer om man ändrar lite på bokstäverna? Normalt sett brukar man inte fråga någon person om den är en mördare. Man litar ganska mycket på människor, ibland lite för mycket. Men om man frågar en bot det, kan den ge dig ett svar. Skriver man in, Are you a murderer or not? Från somaliska till engelska, händer ingenting. Men när man ändrar på bokstäverna, får man gåshud på vad svaret blir. It's a great way to start your own business. Är detta verkligen vad översättningen betyder? Eller försöker Google spela ett spratt? Och titta vad som händer när man lägger till ett frågetecken. Översättningen från somaliska till engelska. Are you capable of killing someone today? Kommer ge dig översättningen tillbaka. You are capable of killing someone today. Men ändrar man bokstäverna lite kommer något ännu läskigare fram. Is there a way to do this? Utan frågetecken blir det Find out what you're looking for in one place. Men jag måste erkänna att Google har ändrat på detta. Enligt min sökning skulle det komma upp Do you have a life insurance policy? Inte Is there a way to do this? Men jag tycker att det jag fick upp var mycket läskigare. Men många börjar dock undra om det är någon på andra sidan Google som översätter detta på plats åt dig och inte en bot. Vad tror ni? Så nu när jag sitter och spelar in Google Translate så ser jag att de har ändrat det igen. Som jag sa så skulle översättningen egentligen bli Do you have a life insurance policy? Nu står det faktiskt det. Men när jag skrev in det för en vecka sedan så fick jag Is there a way to do this? Och utan frågetecken skulle det ju bli Find out what you're looking for in one place. Men nu är det inte så. Utan med frågetecken nu så kommer det upp Do you have a life insurance policy? Men utan frågetecken kommer det upp It is very important to be able to do so. Så varför håller Google på att ändra det här hela tiden? Kommentera gärna vad ni får för svar. När man skriver in Are you a criminal? Från somaliska till engelska får man svaret
Are you a gentleman? Även med ett frågetecken, fast man inte ens har skrivit i ett frågetecken. Detta är riktigt creepy. Men vad händer om man ändrar lite på bokstäverna? Do not be too late. Detta är inte bara den läskiga biten. Men Google har ändrat på detta. Det som skulle komma upp var Do you have a problem? Men istället fick vi Do not be too late. Är detta en uppmaning till någon att göra något brottsligt? Do you have a problem? Är något som brottslingar faktiskt brukar säga ganska ofta. Men Do not be too late. För sent till att bli brottsling. Eller för sent till att fixa sitt liv. Vad tror ni? Och som ni kanske märker och förstår så har Google ännu en gång ändrat på det. Vilket jag tycker är väldigt konstigt då jag sökte på detta för en vecka sedan. Så kommentera gärna igen där nere vad ni fick för svar. Jag vill gärna veta om det har ändrats igen. Do you want to kill me tonight? Om någon frågar dig det, spring snabbt därifrån och ring polisen. Det är absolut ingen vanlig fråga att ställa en person. Ingen vanlig fråga man översätter heller. Men när man översätter det från somaliska till engelska och ändrar orden lite, händer detta. Do not hesitate to contact me. Om man tänker efter är det ett ganska bra och fint budskap att man ska ta kontakt med Google om man behöver hjälp. Men det kan samtidigt vara ett riktigt hemskt budskap. Är det kanske botten på Google som ska döda dig? Och titta vad som händer om man sätter dit ett frågetecken. Att människor råkar illa ut händer tyvärr ganska ofta. Folk som blir kidnappade och våldtagna. Inget man överhuvudtaget ska skämta om alls. Skriver man in från somaliska till engelska Are you in danger? Och ändrar bokstäverna lite får man fram detta. It's too late. Och något ännu läskigare är att sätter man dit ett frågetecken blir översättningen Are you too? Är denna Googlebot kanske en riktig människa som sitter inlåst med flera andra tusen människor som måste slavarbeta för Google? Eller är det bara ett sammanträffande? Vad tror ni? Att bli stalkad är aldrig något som är kul. Vissa går så långt att det till och med har gått till att personen antingen dödat den personen de stalkat eller att den personen som blir stalkad tar livet av sig av rädsla. Från somaliska till engelska Are you going to hurt me? Gav mig kalla kårar. Ta en titt på vad som händer när man ändrar bokstäverna. Jag tror nog att många utav er har någon gång känt er iakttagna. Ibland börjar man även undra om någon kan se er genom webbkameran på datorn. Översätter man Are you watching me? Från somaliska till engelska och ändrar orden lite får man detta som svar. I love you so much. Kan botten se dig? Eller någon annan person? Men det läskiga är inte slut här.
Vad händer om man lägger till ett frågetecken